Romerna kom ju in på 1500-talet. Sen fick vi romer bo i lägergetton. Ända från 1500-talet fram till 1963. Det vill säga, svenska romer har fått bo i över 460 år i lägergetton. Och observera, nu talar jag inte om Berlusconis fascistoida land. Jag talar heller inte om öststaternas som de håller på och driver mot romerna. Utan jag talar om ett svenskt demokratiskt samhälle. Ända till 1963 när min lilla syster Katarina kommer ut med den här boken Zigenerskan. Då började hända saker. Men det kom inte på en gång. Det tog oss 4 år att tömma lägergettorna och observera. Jag talar om svensk, en etnisk svensk zigensk folkgrupp som har bott på det här sättet. Katarina och jag fick bo hos Per Oskarsson, skådespelaren, därför att vi höll på med teater och vi träffade honom och vi sa vi kan inte gå och hyra en lägenhet eller ett rum i namnet Taikon. Katarina har hyrt en glassbar på Birger Jarlsgatan. Jag går i på Konstfack. Och så säger Katarina när vi åker förbi Rosa, det här är förskräckligt, säger hon. Det är ju bara du och jag som får tillgång, och Wilhelm som har tillgång till bostad. Det här måste man ju göra någonting åt. Och när vi fick bo hos Per Oskarsson så tittade vi i hans bibliotek. Och då hittade vi en bok där det står om Förenta Nationernas deklarationer om de mänskliga rättigheterna. Och då säger jag, det här gäller ju inte, säger Katarina, för romerna fortfarande. Jag måste göra någonting. Ja, men vad ska du göra, Katarina, säger jag. Ja, jag får väl skriva en bok och vi får uppvakta myndigheterna. Och så gör hon det. Och sen kan jag tala om att vi bodde nästan på riksdagshuset under 4 års tid. Vi sprang med petitioner, vi sprang med papper, med uppvaktningar till Lander, till Palme. Jag har hur många bilder som helst på dem. För att få förändra romernas situation. Det var inget lätt arbete. Efter 20 års socialt arbete så stannar Katarinas hjärta och hon hamnar i koma i 14 år. Och att jag arbetar fortfarande också, det beror ju på att det finns människor som lider av att vara utsatt för fördomar och rasism. Jag skulle bara vilja säga att man kan inte nå någonting vad det än gäller i detta land, inte i något land, om man inte kämpar för det. Om det är något viktigt. Jag menar, alla unga som arbetar för en demokrati, att vi ska ha samma möjligheter att överleva utan att bli förföljda, vare sig för vår tro, vår klädsel, vårt språk, våra ideal. Så länge vi inte låter det gå ut över andra människoliv så ska vi ha rätten till att vara de vi är.
Och vi ska kunna tala om att vi är romer. Vi ska kunna stå för det. För att om vi inte vet var vi kommer ifrån, då vet vi inte vart vi är på väg. Rasismen lever kvar. Och tyvärr kommer den alltid att finnas. Och det är därför vi måste arbeta mot rasismen. Här ser du Katarina med Palme. Där kommer vi utifrån regeringskansliet. Vi har varit och demonstrerat. Det här är någon gång på 60-talet. Och du ser mannen som står där. Vakten. Vi är ju inte på väg in mot honom. Utan ser du vad han gör? En svensk soldat som fortfarande på 60-talet sträcker ut handen i Hitlerhälsning. Så nog är det som jag säger att rasismen lever kvar. Det är så. Och vad ska vi göra åt den då? Vi kan inte göra annat än att försöka se politikerna i ögonen. Men jag kan inte ta åt mig det och sluta arbeta. Titta på den här bilden. Där står Katarina med Olof Palme och talar om människornas rätt, alla människors rätt till ett hyggligt liv. Det här var på 60-talet. Du skulle se Katarinas ansikte. Hon gråter nästan, ja, när hon pratar. Hon tigger. Katarina tigger här för att Palme ska förstå vad hon avser. Och då gäller det romer som ska kastas ut till andra länder där de inte får tak över huvudet. Det här är inget roligt att tala om. Jag blir alltid så upprörd när jag måste gå igenom sånt här. Men det är nödvändigt. Det är otroligt nödvändigt. Jag har hur mycket såna här brev som helst som jag har haft med både på regeringsplan och i tidningar. Att om man ska prata om det här monumentet, som om jag har förstått saken rätt, ska tala om att även romer dödades, mördades, brändes i Hitlers gasugnar. Det var ju inte bara judarna. Och då bör man ju se till att det kommer upp. Men vad det är som gäller, det gäller precis samma sak i Tysklands regeringskansli som det gäller i Sverige. Det är inte så. Det brådskar inte. Det är inte så nödvändigt att se till att någonting blir gjort för romernas fromma. För att man ska komma ihåg att även romer dödades under Hitlerregimen. Det brådskar inte. Det är inte så viktigt när det gäller romerna. Ingenting har någonsin varit viktigt när det gäller romerna. Oavsett i vilket land vi talar om. Det tog 460 år och de gjorde ingenting. Som vi fick bo i lägergetton. Tills det kommer en liten flicka från lägergettot och skriver och talar om